gömma dig för? Jag vet inte. Vi kan skita i det, va? Vad fan gör du? Ja. Fan. Vilka fan är ni? Berätta nu vad ni var här. Vad gör ni i mitt hus? Vilka fan är ni? Vi tänkte städa. Vi städar skolan. Vad fan är det rånarluvor? Nej, det är vår prydnadsgrej. Nu lugnar vi ner oss här. Ja, nu lugnar vi ner oss, va? Okej? Har ni stulit något? Nej. Men vi städar ju bara. Hur kom ni in i huset? Vi slog upp dörren. Du vill inte ha den på! Några sista ord? Får jag gå på toan? Visst, gå. Åh, det här var skönt. Vart fan har hon papper? Ja. Vad fan är det klart snart? Låt mig få lite tid, det här är faktiskt inte förut. Fitta för jag inte får skjuta på det. Det är inte bra. Stick nu! Fan, de har stuckit. Fan, de har tagit allt toapapper. Fan också. Gilla om du gillar. Prenumerera gärna också.